I varje så har vi en gäst, men inte ikväll. Vi har faktiskt två. Vi har ju Anna Blomberg och vi har, mina damer och herrar, Elisabeth Höglund! Du har skrivit en bok, Ritsan. Ja, det har jag gjort. En kvinna med det året kan man väl inte ta på allvar när jag har skrivit. Ja. Ja, kan man ta en kvinna med det året på allvar? Ja, det är väl inte upp till mig att säga. Det är väl upp till er och tycker ni att ni tar mig på allvar. Ja, precis. Tack för det. Den här bebisen tar mig inte på allvar. Då blev jag som väldigt kränkande. Ja, är det något med åldern där? Jag vet inte, är det problem med er ålder? Det menar jag förstås inte. Jag tror jag inte vill att jag ska skönhetsoperera mig. Alla människor vill att jag ska skönhetsoperera mig hela tiden. Ja, nej. Jag har inte varit fel att jag skulle byta in botox. Det är det du säger till mig, att jag ska skönhetsoperera mig. Och då ville de, det var ett önskemål från TV4. Ja, att det skulle... var det. Men för att säga hemskt illa. Ja, jag tänker att de kunde skönhetsoperera den här Karin da Silva istället. På vilket sätt då? Ja, de kunde väl bara radera henne på något vis. Vad har du liksom, vad har du framåt här i framtiden? Vad vill du blicka framåt? Vad är på gång för Elisabeth Höglund nu? Ja, jag tänker att jag ska fortsätta min danskarriär. Jag har ju varit med i Let's Dance. Just det. Du har gjort succé, får man säga. Ja, det får man väl ändå säga. Trots artrosen där? Ja, precis. Trots artrosen har jag gjort en väldig succé. Jag tänker att jag ska skriva fler böcker. Några fler. Ja, jag tänker mig att jag ska skriva 6 band av den här boken. En kvinna med det håret kan man väl inte ta på allvar. Har du några mer titelförslag på gång? Ja, det är, en kvinna med det håret kan man väl inte ta på allvar. 1 har skrivit nu. Sen är det då, en kvinna med det håret kan man väl inte ta på allvar. 2 har vi inte. Okej, och det är journalistiskt, Arnott, alltså, du är på SVT nu va? Va? Nej, jag är ingenstans. Man har ju bara förvägrat mig. Allt har man ju förvägrat mig. Alltså, jag skulle gärna vilja ha en timmesprogram varje dag i SVT. Det har jag framfört, men det vill de liksom inte ge mig. Ge dem någon förklaring, för det låter ju helt oförklarligt för en annan. Ja, jag skrattar åt dig för att det är så otroligt. Ja. Vad ger de för förklaring på SVT? Jag ger ingen förklaring. Jag bara lägger på luren. Jag vet inte att jag ringer alltså till SVT en gång i minuten. Ja. Vem ringer du för vem då? Jag ringer till växeln. Elisabeth Höglund, en av de här.